sitter vi här med Torbjörn Pettersson. Du är från Sida. Ja, jag arbetar på Sida nu. Så. Ja. Trivs du bra där? Ja, det gör jag. Ja, du berättade för mig backstage att du har ju liksom inte bott i få länder. Du har bott lite överallt. Det var Etiopien, Tanzania. Ja, och Afghanistan har jag väl varit mest i. Men... Vad pratar du där i? Kam kam. Så där betyder det. Lite grann. Lite grann. Men du, vi ska blicka utanför Sveriges gränser. Det har blivit dags alltså att prata bistånd och ungefär 1% av Sveriges BNI går till bistånd. Och Sverige är faktiskt en av de största bidragsgivarna i världen. Alltså sett till både capita och absoluta kronor. Men vilken skillnad gör bistånd egentligen och hur vet vi att pengarna hamnar i rätt händer? Bistånd gör en väldigt stor skillnad. Sen är ju bistånd, även om det låter mycket när vi pratar miljarder och så är det klart att det är en väldigt liten finansiell ström i världen. Så att det, även om, som du sa, vi är en väldigt stor givare och så är det ju ganska lite pengar. Men jag skulle säga att så bistånd är lite unika pengar, för vi gör mycket sånt som andra inte gör. För det första, allt bistånd, och det kan vara rätt olika saker. Det kan vara allt från humanitär hjälp när folk flyr eller drabbas av en katastrof eller ett krig, till att hjälpa till och ställa ut garantier så att stora investerare investerar i de länder vi arbetar i. Så bistånd är väldigt många olika saker. Det som är gemensamt är att vi jobbar för att fattiga människor ska få det bättre och för att förtrycket ska minska. Men och det gör vi rätt stor nytta med över hela världen, skulle jag säga. Ja, och jag tänker att det finns massor av länder som är direkt beroende av vårt bistånd. Ja, en del länder har blivit väldigt beroende genom åren av bistånd. Det har minskat lite, därför att de alla, om man tittar liksom 10-20 år tillbaka, så har ju de flesta fattiga länder, eller länder som traditionellt fick biståndsarbete, blivit rätt mycket rikare. Så, att säga. Så biståndet är lite mindre idag, men en del länder är väldigt beroende. Men framförallt är en del människor väldigt beroende. Ja. Människor som ingen annan bryr sig om. Mm. Flyktingar som handlar i kläm, kvinnor över hela världen är ofta bortglömda i kristider, men också i vardagen. Så att säga. Och jag tror för de grupperna är biståndet oerhört avgörande. Men var går vårt bistånd till? Alltså Sveriges bistånd? Det går till en väldigt massa olika saker. Men om man tittar på det som Sida jobbar, ungefär hälften av det svenska biståndet är stöd till internationella organisationer. FN, Världsbanken, det stora globala biståndsarbetet. Och det går ju till all möjliga utvecklingsprojekt. Från att bygga infrastruktur, låna ut pengar till att bygga vägar, dammar och så, till att finansiera skolor, hälsovård, vaccinationskampanjer, för att ta något oerhört dagsaktuellt över hela världen. Men finns det då till exempel ett krav från FN att Sverige ska skänka så här mycket bistånd, eller får man putta in lite det man har? Ja, det där väljer länderna själva, och Sverige och de nordiska länderna, men kanske framförallt Sverige och Norge, är väldigt stora biståndsgivare till FN. Så det är en viktig kanal, ungefär hälften av det svenska biståndet. Mm. Men sen går den andra halvan till bilateralt utvecklingssamarbete, som termen är. Och det innebär att Sverige jobbar med ett annat land. Mm. Eller i ett annat land. Det är ju inte alltid vi jobbar med den regeringen. Beroende på vad vi har för relation med dem. Men vi jobbar med länder som är specifikt utsatta. Där det finns väldigt många fattiga och förtryckta människor. Mm. Men hur tar man de här besluten? Undrar jag. Alltså hur tar Sverige besluten av att till exempel ge till... Ja, vad ska jag säga? Ukraina och inte Västsahara. Det är en lite demokratiskt komplicerad process. Eller komplicerad, det är den vanliga svenska processen. Regeringen beslutar i huvudsak vilka strategier Sida ska genomföra. Mm. Och då förstås också vilka FN-organ vi ger till. Men det biståndet går från liksom Sverige, från regeringen till organen. Men sen får Sida pengar. Men det följer strategier, och vi har... tror jag då, mellan 40 och 50 strategier. De flesta handlar om bistånd till specifika länder, så då har regeringen bedömt att det är länder vi ska jobba i. Också ungefär hur stort biståndet ska vara. Kan du ta ett exempel på en strategi? Afghanistan, som jag har jobbat mycket med själv. Mm. Vår största strategi. Just nu förstås oerhört svår och oerhört oklart var den går efter att talibanregimen tog över. Mm. Men då bestämmer regeringen att vi ska finansiera stora delar av Afghanistans återuppbyggnad. Och då får Sida ett uppdrag, och så talar man om vilka mål ska vi fokusera på då. Det är förstås kvinnors rättigheter, det är demokratisk utveckling, också privatsektorutveckling, att man får igång ekonomin. Mm. Och sen utformar vi
olika program tillsammans med partnerorganisationer. För Sida är inte ute och liksom gräver brunnar eller så, utan vi förhandlar ibland med regeringar, ibland med civilsamhällesorganisationer, ibland med FN-organisationer på plats eller humanitära aktörer och i undantagsfall också med privata företag om saker som vi vill uppnå men som de genomför. Mm. Men då, om till exempel Sverige ger en stor slant till FN, har vi mer att säga till om i FN då? Nej, det kan man väl inte säga. Om vi ger en stor givare till något FN-organ, säg FNs utvecklingsprogram, UNDP, då sitter vi ju i regel i styrelsen för det, eller då sitter vi i styrelsen för det organet. Och då har man så de är ju liksom självständiga från generalförsamlingen och det här stora FN, om jag säger så. Det är inte lite FN byråkrati. FN är ju det som generalförsamling där alla medlemmar är med och där är ju alla just medlemmar. Det är det vi ser bilder på tv. Sen har man fonder och program. Så det kan vara FNs barnfond, UNICEF, det kan vara FNs utvecklingsprogram, UNDP, det kan vara UN Women som jobbar med kvinnors rättigheter och sexuella reproduktiva rättigheter. Det kan vara WHO som har jobbat med covid mycket. Alltså det finns många olika organ. Och de har sina egna styrelser. Och där kan ju då vi som stor givare till vissa av dem påverka förstås. Ställa krav på vad de ska använda pengarna till och så vidare. Men alltså, när vi pratar bistånd så tror jag att många tänker så här, du vet, matpaket, filtar, och typ så, att man ger pengar. Men kan du för en enkel människa som jag, skojar, jag är inte enkel. Nej. Men kan du förklara hur det svenska biståndet egentligen ser ut? Lite goda exempel skulle jag gärna vilja ha. Ja. Jag tar några från min egen verklighet. Det gör du. Jag började en gång i tiden jobba med humanitärt arbete i Afghanistan. Och det handlar just om att finansiera. Det var under den sovjetiska invasionen av Afghanistan. Jag jobbade för Svenska Afghanistankommittén. Vi fick pengar av Sida. Vi red in i Afghanistan. Vi pratade med lokalsamhällena om att de borde bygga skolor för flickor och skolor för pojkar. Och vi betalade böcker och vi betalade lärarlöner. Det är en typ av bistånd. Sen har jag också jobbat med en stor garanti som ett antal banker sätter upp för att man ska kunna reagera väldigt snabbt om det blir en hungerkatastrof. Mm. För med meteorologisk teknik så kan du förutse att här kommer det bli en hungerkatastrof. Och istället för att då skicka pengar på gammalt sätt så är det ett antal banker som går in och säger att men om det här händer så betalar vi ut och då kommer pengarna ut väldigt snabbt. Så det är andra ändan. Jag har jobbat med energiprogram där man hjälper länder att upphandla stora företag som bygger transmissionslinor, alltså elledningar över landet och så, för att små byar ska få el så att folk kan ha en lampa i huset och så. Mm. Så bistånd är väldigt många olika saker och vår roll, vi är alltid finansierade nästan, men vår roll är ibland också att föra dialog, att påverka, det kanske rätt lite pengar, men vi blir en partner som man vill lyssna på och diskutera hur ska man utforma det svenska begreppet ombudsman till exempel, liksom en myndighet som värnar små människors rättigheter, har ju kopierats i massor av våra länder. Och då har vi hjälpt till att förklara hur det här funkar, hur våra lagar ser ut. Men blir man också liksom som en någon slags säkerhetsperson från korruption eftersom vi kommer från väst och kan liksom presentera nya varianter? Alltså vi hoppas ju ibland att vårt sätt som vi tycker då att driva program och projekt med finansiell kontroll och så också ska leda till att länder eller organisationer för den delen själv stärker sina system för att vi ställer ju krav på att man inte får försnilla pengarna, inte får felanvända pengarna. Och det gör vi ju dels förstås för att det är vår uppgift att se till att svenska skattepengar inte slarvas bort. Mm. Så det är ju självklart att vi gör det av det skälet. Men vi gör det ju också för vi tror att etiopiska skattebetalars pengar ska inte heller slarvas bort. Nej. Så då hjälper vi dem att bygga den typen av institutioner. Mm. Ditt tålamod, det har inte varit litet genom åren, va? Nej, det är ju... det är sant. Jag vill ge ett exempel på det, för det är en bra fråga. Därför att väldigt ofta så tror folk att ja, nu ger vi lite business och fixar vi det. Och jag har en sån där upplevelse som har följt med mig i livet. Det är, jag berättade om jag var i Afghanistan när jag var ung biståndsarbetare och red omkring. Och då startade vi en skola. En liten alltså red omkring actual på häst horse. Med grillan. Och så kom vi upp och finansierade en flickskola. Och sen något som sällan händer, för som biståndsarbetare går man sen vidare. Men jag hade lyckan att 19 år senare komma tillbaka i egenskapen av generalsekreterare för Afghanistankommittén tror jag var.
Och då hade jag ju mina anteckningar kvar om den där skolan. För det var ganska många. Och jag tog mig dit. Och då åkte jag i bil med säkerhetsvakter. Det var liksom en annan tid. Och då berättade de att de första flickorna från den byn nu hade tagit sin universitetsexamen i Kabul. Och det var så där så tårarna rann. Och, men det är 19 år. Och vill man se verkliga resultat så är det ju det perspektivet man måste ha i bistånd. Så det liksom finns inga genvägar. Nej, ibland gör det men ofta inte. Därför att det handlar om mänsklig utveckling. Och mänsklig utveckling tar tid över hela världen. Så. Men du, Tanzania, ett annat exempel vi pratar om. De är ju, alltså där lever väl ungefär 50% av extrem fattigdom. Och vi har ju gett mycket, alltså Sverige har gett mycket bistånd till dem sedan 60-talet. Kan man se där vad vårt bistånd har gjort, alltså gjort för effekt i Tanzania? Ja, det kan man absolut. Jag har jobbat i Tanzania i början på 2000-talet och det är förstås, eller det är förstås kan jag inte säga, men det är, vi har drivit stora utvecklingsprogram i Tanzania alla år. Så det är massor med unga pojkar och flickor som har fått bra utbildning tack vare att vi har funnits. Vi har haft ett samarbete med universiteten i Tanzania. Mm. Så det finns bra universitetsinstitutioner som man kan utbilda sig. Och det är ju en sån här beständig effekt. Oavsett vad som händer i samhället så är ju de människorna bättre rustade att hjälpa sig själv och sitt samhälle att ta sig ur kriser och svårigheter. Vi har byggt eller hjälpt till finansierat att bygga eldistributionsnät, vattenkraftdammar. Det där finns ju kvar och gynnar fattiga människor. Men sen ska jag inte sticka under stol med att det finns ju också saker där det liksom blir lite bortkastat därför att den politiska utvecklingen tar en annan inriktning. Vad händer med pengarna då? Ja, men pengarna kanske inte så händer, men med resultat. Mm. Alltså dels kan ju pengarna försvinna, men då är det ju liksom det är ju en kriminellt om man snor pengar. Det är ganska sällan det händer, även om det uppmärksammas väldigt mycket som man tror att det är vanligt. Det sker, absolut. Mm. Men det som ju framför allt är ledsamt, det är ju att du ser resultaten av det du har gjort försvinna. Du har hjälpt till att bygga upp ett medieinstitut för att övervaka fri media. Och du har hjälpt till att bygga upp en valombudsman. Och så avskaffas de institutionerna därför att du får en politisk ledning. Så det händer och då blir man väldigt ledsen och besviken. Och liksom, då kan man på sätt och vis säga att det har inte gjort någon nytta. Så det är ju inte vi som dikterar några villkor i de länder vi jobbar. Så vi tar olika hög risk med utvecklingssamarbetet i olika länder förstås. Mm. För att gå tillbaka till Afghanistan. Sverige har ju en strategi för utvecklingssamarbete som sträcker sig till 2024. Som bland annat ska stärka demokratin i Afghanistan. Är det möjligt i Afghanistan idag? Ja, idag är det ju extremt svårt att hitta något. När Taliban tog över makten igen så avbröt ju vi samarbete med staten. Vi jobbar inte liksom vi gjorde med Ryssland när vi gick in. Eller vi hade inget stort samarbete med staten. Men vi samarbetar, vissa stater överhuvudtaget befattar vi oss inte med. Mm. Och då får man jobba via andra aktörer. Så då jobbar du med civilsamhälle, du jobbar med media, inte minst social media som är ju ganska svårt att komma åt för auktoritära härskare. Så då jobbar man med den typen av insatser istället. Men just den demokratiska utvecklingen då, det handlar väl om att den ska backa så lite som möjligt. Mm. Det vore ju naivt att tro att det här kan vi ändra på. Ja. Men däremot så kan vi ju för de människor, de afghaner som ju lever där och måste kämpa i den här svåra situationen, de kan vi hjälpa och ge stöd och bara ha någon att prata med som liksom är ibland väldigt, väldigt viktigt. Också hoppas att pengarna inte går till talibanerna. Nej, vi betalar inga pengar till talibanerna. Så. Nej, jag tänker om de tar dem. Då märker vi det. Det tycker jag känns tryggt. Torben Pettersson, du ska tack för att du kom hit. Det här är så intressant att lära sig. Tack så mycket. Ja, tack. Nu tror jag visst att det är dags för Roddy igen.